Viktiga ord Tillstånd Vi behöver ett tillstånd för att parkera här. Tillståndet för den skadade mannen är allvarligt. Smidigt De små barnen rörde sig smidigt genom hinderbanan. Det var svårare för de vuxna som var stela. Identiska Min syster har tvillingflickor. De är identiska. Jag vet inte vem som är vem. Rotera. När du vrider mobilen roterar bilden direkt och du ser Youtube-videon i större format. Utmattning. Han låg och flämtade av utmattning efter gympasset. Knäckt. När Rovan lämnade laget blev alla knäckta. Tränaren grät till och med. Kasta in. Efter två timmar extra på jobbet kastade hon till slut in handduken och gick hem för dagen. Uppmärksam. Erika är alltid uppmärksam på när hunden vill gå ut. Talang. Han spelar fotboll på hög nivå. Han är en riktig fotbollstalang. Tålamod. Hon visste att framgång inte kom över en natt och att det krävde tid, ansträngning och tålamod att nå sina mål. Synonymer Tillstånd Godkännande, äge, skick, status Smidigt Mjuk, vi, lättarbetad Identiska Helt lika Rotera. Snurra, svänga runt. Utmattning. Kraftlöshet, trötthet. Knäckta. Besegrad, förkrossad. Kasta in. Ge upp, kapitulera, intresserad, alert. Talang. Begåvning, färdighet, anlag Tålamod Förmåga att vänta, förmåga att uthärda Tack för att ni har tittat på den här videon! Vi ses i nästa video!